Verkliga anledningen bakom Anna Lindmarkers avhopp, hänsynslöshet. Nu berättar nyhetsankaret Anna Lindmarker med egna ord om varför hon slutade på TV4. När TV4 i höstas gick igenom en ordentlig kris var det flera som fick erbjudande om ett avgångsvederlag. Därför slutade Anna Lindmarker på TV4. En av dem var nyhetsankaret Anna Lindmarker, 63, som valde att tacka ja till erbjudandet. Ett sorgligt beslut, men välkommet då hon haft ett par kämpiga år. I sitt sommarprat i PN som sändes under söndagen berättar Anna vilka andra orsaker som låg bakom hennes beslut att lämna kanalen. Hon nämner Hamas attack mot Israel i oktober 2023. Det här var något utöver det vanliga, Hamas attack. Och sen Israels långtgående hämnd, en långt utstuderad grymhet och hänsynslöshet från båda sidor som drabbade människor som bara ville leva sina vanliga liv. Det gör Anna Lindmarker idag. Till slut blev kriget och bilderna inifrån för mycket för henne. Nu när hon har mer tid i sina händer väljer hon att ägna den med sina tre barn. Nu har hon också tid att laga middagar till dem. Livet får lunka lite. Det är en vila som jag behöver efter att alltid ha jobbat heltid och tagit hand om barn och hem. Jag har som så många andra kvinnor slitit hårt, men till skillnad från de flesta andra fick jag en möjlighet att sluta, att få vila några år tidigare än det var tänkt. Däremot betyder inte detta slutet för Anna Lindmarkers journalistkarriär. Så småningom, när jag har vilat lite till, så vill jag jobba med nyheter igen, och jag kommer att älska det, säger hon avslutningsvis i Sommar i P1.